Hej, Johanna och Blev från Koppartassen här. Vi tänkte visa i tre olika klipp hur man visiterar sin hund. Hundar har ju svårt att berätta när de mår dåligt. Därför är det bra att göra en regelbunden visitation av sin hund för att veta hur allmäntillståndet är. Jag börjar med att kolla nosen på hunden. Jag vill att den ska vara lätt fuktig, den ska inte vara sprucken och torr eller rinnig. Jag går vidare och kollar tänder och tandkött. Då lyfter vi upp, kollar så att alla tänder är hela. Inget plack eller smuts på tänderna. Och så vill jag även kolla tandköttet. Och där vill jag att huden ska vara laxrosa. Och jag vill även att kunna trycka och färgen gå tillbaka. Nästa steg är att kolla öronen. Då lyfter vi upp, kollar öronlappen och ner i hörselgångar. Luktar även lite granna. Och vi vill inte att det ska lukta surt eller vara illaluktande. Jag vill även kolla ögonen. Och då vill jag inte att det ska få massa lort eller att det ska vara rinnigt i ögonen. Jag vill heller inte att han ska vara röd i ögonen.